Välkommen till Kent Ekeroth då, som är huvudpersonen i den här debatten. Välkommen hit. Jag tänkte börja med att faktiskt fråga dig, hur ser du på din roll i det här nätverket Counter Jihad? Anser du själv att du är en profil där? Jag tror att det finns en väldigt stor missuppfattning av vad Counter Jihad-rörelsen är. Det finns inget medlemskap i den organisationer i det nätverket. Det finns inga auktoriteter, det finns ingen helig bok, det finns ingen felfri profet heller. Vad Counter Jihad handlar om, det är islamkritik. Och det är, alltså, är det en fredlig rörelse, eller är det ett fredligt nätverk skulle du säga? Alltså det är ett ämnesområde och det finns olika debattörer inom det här ämnesområdet. Och syftet, åtminstone från min sida, med islamkritiken är att sprida kunskap om vad islam är och vad det står för och hur det påverkar våra västerländska samhällen, hur det har gjort och hur det påverkar idag. Och den debatten är väldigt viktig att ta med tanke på hur stor påverkan islam ändå har till exempel på Europa. Ja. Och den kan inte få dödas på grund av så kallad guilt by association i tre olika led som nu SVT och bland annat vänsterextrema organisationen Expo. Ja, men då får jag fråga så här, för jag leder ju ändå debatt, så jag är ju verkligen för en fri debatt och du har rätt att uttrycka dina åsikter. Men det jag är nyfiken på då, det är om hur du ser på att det ändå finns ideologer som knyts till Counter Jihad och som uppmanar till våld. Och vi hörde här till exempel Fjordman som har skrivit om att man måste väpna sig som västerlänning och använda sina vapen. Hur ser du på det då? Ja, till exempel om vi tar Alan Lake som exempel, så skulle jag ju aldrig bjudit in honom om jag visste att han 8 månader efter att jag bjöd in honom skulle skrivit det han skrev. Men samtidigt... Du hänvisade att han skrev på sin blogg och uppmanat till politikermord i kampen mot islamiseringen. Ja, det intressanta är ju att i SVTs program som baseras på 2 blogginlägg som jag skrev för 1 till 2 år sedan, så utgår man därifrån att jag känner till precis allting som skrivs på nätet. Till och med ett inlägg på ett forum som inte ens låg kvar 24 timmar och jag dessutom ska hållas ansvarig för någonting jag inte ens känner till. Okej, vi stannar här då, så tar vi den frågan, Kent, till Jonathan. Är det så nu då att Kent Ekeroth får ta stryk för vad löst sammansatta människor tycker på olika håll? Man ska komma ihåg det att Kent Ekeroth har försvarat både Fjordman då, även efter då, alltså fortsatt att försvara både Fjordman och Alan Lake länge och inte vilja ta avstånd från de idéerna. Och när, men han säger ju själv att han bara vid 2 tillfällen då har haft... Eller? Ja, alltså det var ett försvar av Alan Lake där du har beskrivit honom som någon som tar avstånd från våld och från extremism, när du visste att han var ledare, för det förklarade han ju. Här, eller var en viktig finansiär och stöttare av English Defence League, vilket han förklarade. Nej. I Sverige. Jonathan Lehmann har inte historiken rätt för sig överhuvudtaget. Det är inte det det handlar om. Alltså, det var inte, han blev inte ens in som representant för EDL 2009. Nej, där det i Malmö. Han inte gjorde. Så att, men vänta lite nu. SVT:s program här visar tydligt att man försöker använda Breivik som politiskt slagträ för tragedin i Norge. Man måste komma ihåg att Breivik blev förklarad som en schizofren, paranoid person. Och att så men som vi, svensk media... Men vi debatterar ju inte Breivik här nu. Utan jo, men det är ju det är kopplat till hela tiden. Ja, men det var Uppdrag granskning. I debatt så pratar vi mer om... Du är ju riksdagsman för Sverigedemokraterna. Är det här en olycklig koppling för dig att du kopplas då med Counter Jihad? Tänk en annan politiker då som kopplas till ett nätverk där man vill döda... Ja, vad ska man säga? Alla män till exempel. Vad skulle du tycka om det då? Du är ju kopplad till det här nätverket. Är det problematiskt för dig? Ja, men som jag nämnde innan så är Counter Jihad, det är en benämning på de som är islamkritiska. Men, om man men ska är det problematiskt för dig att det finns ledande ideologer som uppmanar till våld inom det nätverk du är kopplad till? Så jag står ju självklart inte för någon form av uppmaning till våld. Jag förstår, men är det problematiskt det är väldigt... för dig som riksdagsman? Alltså jag hade hoppats att de alla hade engagerat sig i islamkritiska nätverket ifall de har sina åsikter. Men ska man dra en parallell till exempel med den här associationsleken eller guilt by association som SVT och många andra kör, så skulle man kunna fråga sig hur man skulle uttrycka sig om Mona Sahlin till exempel, som har hyllat Mikael Wiehe som i en låt förra året pratade om att man ska avrätta borgerligheten och hugga huvudet av dem. Okej, okay, Kent, jag passar den till Jonathan. Vad tycker du om den jämförelsen? Nej, det tycker jag inte. Och dessutom så här. Jag tycker man kan göra en annan jämförelse. Man kan göra den här jämförelsen. Efter självmordsbombningen i Stockholm för ett år sedan så talade Sverigedemokrater om att man måste granska
muslimer på olika sätt. Och självklart så ska man granska olika muslimska extremistiska miljöer där man delar den världsbilden. Och på samma sätt så måste man kunna granska den här antimuslimska miljön. Även de krafterna som inte säger jättebra att använda våld. Mm. Alltså även nu ser vi till och med att i den här counter-jihad-miljön så är det ett öppet flörtande med den här retoriken. Och Alan Lake som före att Kent Ekeroth alltså försvarat Alan Lake på sin blogg efter att Alan Lake har skrivit men på det här forumet. Vet inte du om att han skrev det här inlägget på ett forum? Ja, han vet om på sitt forum där du också var medlem. Ni lägger ju ansvaret på mig att jag ska kunna läsa alla. Vänta lite. Men det här är, vad han sa då var att han såg fram emot att se David Cameron torterad till döds, alltså ledaren för Storbritannien. Och visst, det där är ett citat som Kent Ekeroth kanske inte har sett, men den här retoriken finns. Det här försvaret för våld, det här våldsförhärligandet finns i böckerna, i de här bloggarna. Kent, det är närvarande hela tiden. Du får svara, Jonathan Lehmann. Ja, alltså, jag har varit väldigt tydlig, men jag tar avstånd från alla sorters former av våld. Och den islamkritik jag framför baseras, man ska upplysa folk om vad islam är och står för. Den debatten är extremt viktig att ta om man ser på hur samhället utvecklas här i Europa. Men... och Expo, det är intressant att Expo kommer med de här kopplingarna. När man för mindre än 2 månader sedan själv lät en vänsterextremist skriva på sin sida. Så bland annat försvara bruket av våld. Ja, så Expo vi kan ta den debatten en annan gång och då kan vi bjuda in dig. Men du Kent, jag måste avsluta med fråga. Kommer du fortsätta då tolka det som att vara engagerad i counter-jihad-rörelsen trots det som då kommer fram nu? Är det så man kan tolka det? Ja, som sagt, som jag berättade i början, så kan inte jag ha rörelsen handlar om islamkritik. Och min islamkritik kommer bestå, för jag vill stå upp för frihetliga... Låt mig avsluta. Jag vill stå upp för frihet, demokratiska värden, för jämlikhet. Okay. Och islam i mångt och mycket står inte för det, så jag kommer fortsätta med islamkritik. Är det ja eller nej? Jag förstår bäst ja eller nej. Ja, men jag svarar att jag kommer fortsätta med islamkritik och kan inte jag ha rörelsen... det är just islamkritik. Okay, och de personerna jag har kontakt med nu, det är alla parlamentsledamöter och liknande i och med att jag sitter i riksdagen. Ken, tack så mycket för att du var med oss. Tack själv. Den sajten som Kent Ekeroth stöttar och uppmuntrar och är en supporter av, Avpixlat, har idag också publicerat ursäktande texter som ursäktar de här våldsförhärligande citaten av Jag har ingenting med Avpixlat redaktion att göra. Alltså, men däremot ska ni ta ansvar för vem som skriver på din blogg. Tack så mycket båda två för att ni kom hit. Vi byter ämne.